1, 2, kör. Ja, då är vi igång. Mina damer och herrar, ponnyutmaningen. Dryga tillägg för de där som startade längst där bak. 11 Betsy, 10 Björksta Trolltrix och 9 Bakelsen. Bakelsen som trixade och hade lite hyss för sig också innan vi kunde släppa iväg det här loppet. Och där framme i täten så friskar de ju på naturligtvis det som går nu då för att hålla det här avståndet. Det är en racer, den där Betsy. Det går fort för Lars-Göran Söderberg, men har ju våldsamt långt fram till täten. Som strax har kommit ur första sväng. Uppe för passering 500 meter alldeles strax. Det här kommer att bli en holmgång. Första 500 av efter 2.14. Ett Björksta Chick leder. Kommer att få fem Sjöbrisens Dumle utvändigt om sig strax. Som tredje ser vi Lappetit Bell. Sen följer två Eros, fyra Juton. Och så kommer fem Sjöbrisens Dumle till ledning, tror jag i alla fall. Björksta Chick hade ingen lust alls att släppa ifrån sig kommandot, men så blev det ändå till slut. Och 11 Betsy har plockat en hel del placeringar. Precis 1000 meter till mål för den hästen just när jag sa det. Hela kurvan efter ändå, fortfarande då ledande 5 Sjöbrisens Dumle. Sjöbrisens Dumle som alltså är uppe då alldeles strax för varvning. Fortast i fältet går i alla fall 11 Betsy, det kan vi konstatera, är väl en 100 meter efter ungefär. Första varvet 2.14, då är taget på ekipage nummer 1. Jämn fart alltså där framme då. Strax bara 500 meter till mål för 5 Sjöbrisens Dumle. Men titta på 11 Betsy som nu är uppe som trea. Och går ju fortfarande väldigt, väldigt fort. 5 Sjöbrisens Dumle, 1 Björksta Chick, 11 Betsy. Så ser det ut just nu. Bra fart längre ner också på 8 Fanat och Elin Wickman i det här utspridda fältet. Och så är Betsy uppe nu som andra. Inne för upplopp 5 Sjöbrisens Dumle. Följs av 11 Betsy som lägger sig i rygg. Vill köra på speed tydligen Söderberg. 5 Sjöbrisens Dumle, 11 Betsy, 8 Fanat går bra uppe som trea nu. 5 Sjöbrisens Dumle, så anfaller 11 Betsy. Ser väl ut att kunna skaffa sig ett grepp, så spurtar ju 8 Fanat, jättebra. Snabbast av alla just nu, 8 Fanat. Långt ut i banan, 8 Fanat.